Hej och välkomna till Texture Supply. Som alla framgångsrika företag så börjar vi i garaget. Jag tänkte visa er runt lite grann och jag tänkte vi skulle hälsa på Johannes och Christian. Så häng med. Jag trodde vi var överens om hur vi skulle göra. Vi har ju övat liksom. Yes, välkomna. Här inne sitter Johannes. Och här sitter vi och käkar lunch. Men vi kan väl gå in och kolla lite vad Johannes sitter och fixar med. Vad sysslar du med? Jag försöker reda ut bilder men jag fick någon skit i musen. Mm. Sen vi lämnar Johannes. Här har vi mitt rum. Just nu så håller jag på att arkivera en hel del av våra gamla texturer. Först så satt vi på lite sådana här större diskar, men det är så fruktansvärt många så vi gick över till de här istället. Där har vi veneer 001 till exempel. Men vi kan väl fortsätta bort och kolla lite vad Christian gör. Han sitter längst bort i hallen. Så här inne sitter Christian då. Ja. Så vad gör du då? Nej, bara satt och planerade lite Instagram-inlägg och sånt. Satt precis och kollade lite på min nya kamera. En Digimax S500. Med 5,1 megapixel. För det som inte vet så är det 5,1 miljoner pixlar. Riktigt bra grejer. Så den här kommer jag att ta olika typer av foton för Instagram och sånt, tänker jag. Viktigt att vi kör ut lite så här high quality content som det heter. Ja. Yes. Alltså kan vi inte skaffa en mikro? Ja, Christian fick en kamera, jag vet inte, det känns lite svårt nu. Ja, hallå. Va? Fabio? Men svenska? Nej. Det är Fabio, han snackar engelska, jag fattar inte. Pronto. Ciao Fabio. Sì, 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 lo so. Giovannino è così, sì. Ma dove? Ma quando? Ah, ok. Vabbè dai, lo facciamo. Sì, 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 sì. Ciao, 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 ciao. Ciao, ciao, ciao. Minchia. Vi ska göra en film till den 25 augusti. Klarar vi det? Alltså jag tänkte vi kanske skulle kunna, det är många som har frågat hur vi ska använda vår textur. Ja, fast, eller vänta lite. Om vi skulle visa folk hur vi skannar våra texturer. Det är jättemånga som har frågat. Hej, vi tänkte visa er hur vi faktiskt skannar våra texturer. Det är många som har frågat. Så jag tänker Martin får visa här borta. Varsågod. Men okej, vi delar upp det i 3 steg när vi skannar. Först behöver objektet vara platt. Sen behöver vi bra ljus. Och det sista steget är att vi ska ha stabil kamera. Okej. Och efter det så tar vi oss upp och skannar. Så för att tajla snyggt så lägger vi dem rakt i vår scanner. Och sen trycker vi på knappen för att få in dem i datamaskinen. Och det är så vi scannar våra texturer. Vi har hållit på några år nu. Ja, vi hade ju problem först, vi fick inte scanna om det funkar på Windows XP. Nej, Det är inte de bästa förutsättningarna. Men... får vi rätt så bra resultat ändå tycker jag.